Ja, här har vi ju världens roligaste grej. Undrar ni vad detta är för någonting? Det här är en 360-kamera. Den filmar alltså 360 grader runt om. Här har ni ju våran butik, Audio Video Varberg. Då har vi gått ett varv runt våran lilla stolpe där vi framkallar kort. Och här har vi våran ID-ateljé. Ser ut så här. Där tar man ID-kort. Och här har vi Magnus som står vid kassan och ser glad ut. Tjena, tjena. Och prylen, det är en 360 Fly. Ser ut så här. Som filmar 360 grader. Så kopplar den till en app. Så du kan styra via telefonen. Runt så här upp och ner. Vad kostar denna, Magnus? 4999. 4999 och du har Google Maps i din hand. Det är du.